Detta är den motsvarande gången i Venedig. Åtminstone när man går uppåt. Suckarnas gång. Han är absolut läromästaren, om man säger så. Han har lärdelen av etik och ärlighet, är det man säger så. Men det är lite dyrt där borta, det tycker de inte om. Sen är han ju en väldigt allmänt känd person, så det har jag ju känt hela mitt liv. Att jag har varit Olles tös. En pappa som hållit på grejat med mycket. Som friidrottare, som orienterare, som slaktare, som affärsman, som auktionshopare. Ja, han har i stort sett funnits med i alla sammanhang. 160. Ja, 170. Någon har mångrat sig 180. Nej, 90 och 2. 2 har vi. Många betraktar honom som en av de få kvarvarande originalen som vi har här i Vågård. Så tar man bara linan så här, håller inte i träet här. Utan om det är stor jädra så spelar hon och försöker lura mig. Då ska jag kunna släppa efter det här umhot så får till sig att hon ska... Men det är lite... Ja, men det var ju en jättefin jädra. Den är inte liten. Han ser nog till så att alla ska ha roligt och att det ska må bra och det får inte bli tråkigt liksom, för då kanske han, nu hittar vi på något. Så att han vill nog alla väldigt väl, tror jag. Hasselmus och björn och vad är det för några mer som ligger i det? Det är förståndiga djur. Han utnyttjar ju varenda minut på dygnet. Alltså. Han är ju inte den personen som säger det kan jag göra imorgon. Eller det gör jag när jag om 5 år. Eller det ska jag göra när jag blir pensionär. Det lever han ju inte efter den devisen. Utan han gör ju det nu. Han lever ju, kan man säga, som varje dag vore den sista. Och det har han nog alltid gjort. Sprit, röka och flickor. Det börjar jag inte med förrän jag hade fyllt 11 år. Och sen frågade han nu då, vet du vad, att han har blivit så gammal och om det är något som en egentligen ångrar. Och det är klart, en ångrar ju en hel del. Ja, säger frågan om då, är det inte några dumheter du ångrar? Jo, jag ångrar att jag inte har börjat tidigare. Det piggar upp.